Knut Håkansson var ju född i Kinna utanför Borås i detta. Och det här var ju textilbygder redan sedan slutet på 1800-talet, när han föddes där på 1880-talet. Och han var född precis in i en sån släkt. Så att han var, kan man säga, ekonomiskt oberoende. Han kunde alltså glida omkring här när han var redan på akademin som student i pälsar och med bildroska, som han sa på den tiden. Men vi kan höra det i många av hans körverk, att det är inte de här stora gesterna som vi har fortfarande hos Alfvén och sådana, utan en lite tekniskt utmejslad stil med mindre så att säga, emotionellt laddat på sätt och vis. Och just det här kontrapunktiska intresset hade han från sin ungdom, och det blir mer och mer en besatthet, kan man säga. På slutet ägnade han sig i stor del, det är nästan alltid sådana här fugapartier eller imitation eller kanon och sådär. Så han hade en njursjukdom sen han var ung som tilltog, som blev sjuk, och han blev också lämnad av sin fru som lämnade honom för tonsättarkollegan då, Ture Angstem, och inte så snyggt det heller. Men just när det gäller den här vårvisa ur Fyra madrigaler, så vet vi att han har skrivit denna under sitt sista levnadsår där, eftersom vi har denna skissboken som går från 1928 och framåt. Knut Håkansson har efterlämnat sådana här under större delen av sitt liv, och här är det alltså ett kronologiskt upplägg, så vi kan se vad han har arbetat med här från sommaren 1928 och fram till ungefär augusti-september 1929. Sen dog han på Lucia-dagen 1929 där, i sviterna av misslyckade operationer för den här njursjukdomen, som nog idag hade varit lättare att behandla kanske. Så det finns en intensiv så att säga, skaparperiod på grund av att han nog tror att han håller på att dö och vill summera hela sitt liv. Det var inte speciellt många som var intresserade av de här barockskalderna, Vivallius, Lucido, Runius och så vidare på den här tiden. Framförallt så fanns det ingen standardiserad stavning. Så Vivallius kan ju i en dikt ha stavat giv, ibland gif och ibland giff, ibland guff och så vidare. Och här kan man se att Håkansson har i regel då valt den konstigaste utifrån 1929 års bedömning, stavningen hela vägen. Och det, om man är van att läsa, så jag håller ju på med sådana här saker alltid, så då tänker jag inte på det. Men jag tror att korister 1929 tyckte att det här var väldigt, så varför har han gjort så här? Varför ska man då, hur ska man veta att tjäna är tjäna och frukta med CHU och så vidare? Det var uppfattas nog som en liten, ja, en påminnelse om att det här var gamla texter minsann. Sedan är den här uppbyggd som en parvis kanon mellan över- och understämmorna. Och det är genomgående, och det är en väldigt typisk Håkanssonsk sak också. Att han, när andra sån här nyklassicister använder lite grann kontrapunktiska element och historiserande stilar, så är Håkansson mer all in.